God morgon, god morgon. Matchen börjades alldeles nyss mot Viby. Vi kör 2x25. Leda pressen, Axel. Victor, in a jump, you can put on.
Bra Axel! Bra Axel! 1-0. Nord leder. Sola bak. Ja. 2-2. Lycka. Lycka. Bra Bilal. Bra Axel. Thank you.
Lite högre upp. Är det in, Oliver? Axel, lägg där pressen. Soja! Çık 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 şimdi. Bekleme orada. Çık. Kaç. Boşa çık. Ah, tak.
Bas bas bas. Lukas, du anfallare. Charlie, du är mitt mitt. Lukas, upp och pressa. Thank you.
Doğru Mateo. Tjena. Första halvlek slutade med 2-2.
ropa mer naturligt och lägen. Två. Bra! 3-3.
Jaha, det var mål. 4-3. Backarna, häng på, hjälp till! Elias! Axel, ta nummer 11. Jättebra. 5-3. Nu måste ni börja snacka och prata med varandra. Kom igen nu. Kom igen då, Axel. Jättebra, Filip! Ja! Bra! Hallå! Axel, du leder pressen! Fan, 4. Kör nu.
press där, Oliver. Axel, byte! Kom igen Axel! Ortaya gel, ortaya. Bak şuraya gel ya. Oraya le.
FM. Beş beş. Beş beş. Tamam, iyi. İyi değil yani, iyi oynamıyorsun. Hayalet gibi oynuyorsun. Seks fam. Cool, fam. Sex. Axel, Leda Pressen, Ordentlit. Om vi filmar med din, jag tänkte lägga statistik också under Djurgårdens match. Så vi kan testa den. Ja, kommer du över och sätter igång filmen?
För vi ska spela på den. Absolut, ja, men då flyttar vi. Ja, och sen, jag, nej, inte nu. Men lite senare. Så jag tar den och sen börjar jag sända den in. Och sen testa så att vi lägger 7-6 de ledde. Oj, oj, oj. Jalle! Thomas, sista tre. Bra Simon, jättebra. Åtta, sju. Och avgjort grabbar. Nu, kör det! Kom igen Simon! Såja! Jättebra! Ja, vad bra. Tja, välkomna. Jättebra! 9-8. Kom igen Nord, det är sista minuten. Kom igen Axel, pressa lite! Ordentligt! Nu Axel, kör! Kör! Kom igen,
Matchen slutade 9-8, vann vi. Sista 3 minuten vi gjorde 3 mål. Ganska bra match. Ne kadar çok kazandık? 9-8. Hadi git şimdi. Nu slutar vi den sändningen, sen börjar alldeles strax mot Djurgården. Hej då!